Ja, dags för prioriteringsregler. För det är så att när man ska räkna uträkningar så kan det vara till exempel som det här exemplet 22-39 från boken som vi ska räkna. Att det kan vara mycket olika. Det kan vara upphöjt, det kan vara minus, det kan vara gånger, det kan vara parenteser. Det kan även vara plus och division också. Och då måste man ha någon slags regel för vilken ordning ska man räkna saker. Och då finns det den här ordningen att det första man ska räkna det är parenteser. Vad händer i parenteserna? Det räknar man ut först. Som nummer två tar man potenser, det vill säga upphöjda saker. I tredje hand blir det gånger delat, multiplikation, division. Och sist räknar man addition, division. Nej, inte addition, division. Subtraktion. Så. Så plus och minus kommer sist. Så nu ska vi räkna det här exemplet i boken och se om vi fixar det här efter reglerna. Så det första vi ska göra är alltså parenteser. Så då gör vi alltså sådant att jag skriver upp hela talet till att börja med. Här är det inte säkert att det finns ett gånger framför en parentes. Den där fyran kan ju stå direkt emot också, då betyder det gånger ändå. Men vi skriver ut det sådär nu. Så, först parentesen. Det ska vi räkna först. Och i parentesen finns det ju både gånger och minus. Och då går ju multiplikation före subtraktion. Så då räknar vi det där. 11 gånger 3 är 33. 6 gånger 5 är 30. Och 33 minus 30, då har vi 3. Så nu har vi räknat ut parentesen. Då kan vi skriva hur det ser ut nu. Vi har 2 upphöjt till 5 minus 4 gånger. Och istället för den här parentesen står det en 3. Nu har vi räknat ut parentesen. Och så ska det vara upphöjt till 2. Sen har vi gjort den här delen. Så efter parentesen kommer potenser. Två upphöjt till 5 minus 4 gånger 3 upphöjt till 2. Så räknar vi potenserna. 2 upphöjt till 5. Ja, utan räknare. Ja, okej. Okay. Så det är 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det blir 32. Måste inte kunna det utan räknare. Minus 3 upphöjt till 2 är 9. Och där stod det 4 gånger. Så nu har vi kommit dit. 32 minus 4 gånger 9. Som nummer 3 nu. Nej, jag ska inte skriva det där. Så är det multiplikation, division. Och i vårt fall blir det multiplikation. Minus 4 gånger 9. Ja, då tar vi och räknar multiplikationen. 4 gånger 9 är 36. Alltså har vi 32 minus 36. Och det sista är subtraktionen. Och då räknar vi 32 minus 36. Är lika med minus 4. Och då har vi kommit fram till svaret. Så då har vi testat att räkna efter de här prioriteringsreglerna.